Hey Tom, it's Ben. Genom att inte medverka så är du automatiskt en förlorare. Tänker du gå härifrån som en förlorare? Ser ett liv som en förlorare. Finns när själva strävar och söker efter svar. Förvandlas i mörker och möter sin domedag. Vi lever i en värld som bara ställer krav. Och hur ska då jag kunna vara jag? Frihetsberövande politik som lägger bit för bit som vi skiter i. Ett liv en tid som vi lever i men kan inte vara vi. Dag för dag så blir friheten mindre så ger de fingret. För vad vi än gör så sätter de på pinne. Vi vet bara själv hur det ska vara. Så ställ dig upp och stå för din sak. Och låt inte den rädslan ta över. Låt inte politiker styra världen när de tänker beröver. Ett engagemang som inte ger ett skit. Ett val var fjärde år som vi skiter i. Men bryr sig om dig? Nej, ingen. Så upp till kamp och stötta regeringen. Att se och acceptera våld. Vår rättighet att säga till är noll gånger noll. Du blir ett offer, en knähund för alla världens makter. Som styr och regerar över alla världens kanter. Försök att förstå och fatta din situation. Res dig upp, var människa utan ton. En polismisshandel göms bakom papper. Om jävlarna ska förändra, då syns det på skatten. En effektiv lösning, det finns inte längre. Ser dem som monster, inte som dina vänner. Diktatur och vapenlag blir världen idag. Som ensam människa, mycket möjligt du är svag. Men flera kan förändra, det finns mycket att ändra. De som vill förändra, de är för få. Så visa nu, visa vad skåpet ska stå. När dagens polis kastar gatustenar, slår oskyldigt folk, släpper hundar, trakasserar och skjuter människor. Det är dagens fascistiska poliser som skapar och provocerar fram våldet. Media är inte bättre. Det vrider och vänder på sanningen för att skapa rubriker vilket ger ökade försäljningssiffror. Ta ditt ansvar och slå tillbaka med alla bestående medel mot polisstaten Sverige som förvandlas till Fort Europa i och med EUs nyliberala framfart i samhället.